Exakt. Åh, men... Nej, det går inte. Det går inte. Dobbellägg. Nu kör vi slutningen. Ja, nu kör vi Eller just här. Hade jag mixat den här låten hade jag dragit på det direkt alltså. Energy. Du står där, jag är skönt schyssta spärr. Ja, du känner. Man ser inte mer. Jag måste se det här. Okej, det här är ännu bättre. Tillbaka till. Nej, men någon annan. Jag vill säga det. Nej, jag vill inte. Fortsätta. Det är ganska bra. Det är nog spännande här uppe. Där, någon då. Ligga! Vi ska göra det här. Och så är det Rickard. Ja, just det. Då du det här. Ja, det är det. Nej, kör det här. Jag ska jättebra. Men här, vänta. Du måste ställa sig i den här. På jackan. Och ta bort luvan en gång. Men det blir bättre om man inte blir helt svarta. Det är så bra. Men vänta, om vi har en skitstort tröja annars så får plats 2 personer. Ja, just det. Men den är ju asbra ju. Nej, men alltså man kör 2 personer bara. I en tröja. Ja. Nej, men alltså man behöver inte ens köra spår. Nej, den andra personerna kör bara där. Jag var på datorn. Ja, en står ju bara tankar så här. Då tycker jag nästan det här var roligare. Ja, tycker jag. Man kan ju någon står här. En kan ju gömma sig bakom och bara styra dem där. Armarna. Så här. Nej, på benen. Ben? Det var bättre att aldrig styr benen. Det är bättre att... Tror du? Jo. Men vänta. Testa inte. Den Yeah!